Richard Puss ska göra shortstestet och han står ju nere här och beredd med ett liten med fanskada så att säga. Se om det blir något shortsväder idag eller inte. Det är många som undrar. Jag rasar in massa mejl. Hur blir det? Hur blir det? Jag vet inte för att svara. Okej, bollet. All right! Berätta då. Vi är sex pers här nere. Och då tänker jag att vi gör som i Idoljuryn. Att jag har liksom veto. Om det blir lika, då väger min röst lite tyngre. Okay. Det tycker jag ändå att jag ska ha. Ja, jag förstår. Shortstestet, det här kan bli det sista. Okej, grabbar. Många är det? Det är sex personer. Alla är... Ja, så nu drar vi ner byxorna hela gänget här. Ja, jag förstår. Ja. Aj, hur går det för killen längst bort? Det är många som undrar. Jo, men det går bra. Det går bra. Det är... ja. Vad säger vi, grabbar? Hur känns det än så länge? En liten chock så här. Ja, det är chock. Säger de. Okay. Ja, vad är det som är chocken då? Är det att knäna bara darrar liksom och att polarvindarna har dragit in och sån saker eller? Det är en liten bris säger de här som chockar. Ingen polisen va? Nej, vi har sett en ambulans men det är ju okej va? Ja, okej. Okay. Och ingen stor buss åt förbi. Nej, ska vi köra? Ja, vi kör. Vi börjar skicka runt telefonen så får alla säga om det är shortsväder eller inte. Okej, okay, så ska vi göra en anteckning. Hallå? Tjena Vars, vad heter du? Joakim heter jag. Tjena Joakim, hur känner du? Är det shortsväder eller shortsväder inte för dig? För mig är det absolut shortsväder. Då sätter vi en pinne på Joakim där. Då får du skicka vidare telefon till nästa person. Ja, tack. Och med nästa herre. Hallå? Tjenare, hur läget? Det är bra. Hur känns det med dina knän och vader och lår då? Är det shortsväder eller shortsväder inte, tycker du? Ja, men alltså, jag tycker att det är shortsväder. Du tycker att det är shortsväder? Då sätter vi en till pinne på shortsväder. Nu är vi på två poäng här, det är lite skapligt. Jajamän. Då får du skicka vidare telefonen. Hallå? Tjena Heinrich! Tjena! Jag ser dig långt ifrån rymden. Du, Henke, du som har smala ben, tycker du att det är shortsväder eller shortsväder inte? Det är fan shortsväder. Det är shortsväder? Oh, spännande. Ja. Då får du skicka vidare till killen med mössa. Ja, tjena. Tjena, vad heter du? Robin, hur tycker du att det går nu då? Är det kul att vara med i shortstestet? Ja, det är kul. Ja, hur känns det där? Tycker du att det är shortsväder eller shortsväder inte? Det är shortsväder med en lätt bris kan man ju säga. Det är shortsväder med inom parentes en lätt bris. Bra att ha bjakt. Precis. Okej, jag sätter en pinne på det ändå. Så får du skicka vidare telefon till sista personen här nu då. Hallå där. Tjena där. Hur är läget med dig då? Ja, men det är gott. Du, vad heter du förresten? Micke, tycker du att det är shortsväder eller shortsväder inte? Ja, men det är shortsväder. Du tycker att det är shortsväder? Ja, det kryper inte ihop så mycket. Nej, vad bra, fina kalsonger har du. De är väldigt, väldigt, ungefär som en blå lagun på Island nästan. Ja, hör du? Micke, skicka telefonen till Richie. Jajamän. Hallå, Richie. Nu har du liksom gått runt och nu är du den sista personen här. Ja, och vi ställde oss i skuggan för att inte låta oss luras. Nej. Och vi har gått runt. Alla sa att det var shortsväder, va? Ja, men du sa ju själv också att du har ju vetot. Så att tycker du att det inte är shortsväder, då är det inte shortsväder. Ja. Så att frågan lyder ju, är det shortsväder eller är det shortsväder inte? Nej, men det är konstaterat, Bollnäs. Det är shortsväder. Det är shortsväder! Det är shortsväder. Kan ni ta på er byxorna, grabbar? Bra jobbat! Ge dem en stor high five och så får det bli en gruppkram nere på gräsmattan. Och tacka dem för att de var med, Richie. Det skulle vi ha gjort innan vi drog upp byxorna bara. Ja, det är sant. Det var kul. Ja, det är bra. Du, är det klart? Välkommen upp. Okej, tack. Adjö. Hej. Ja, sådär. Då var det klart. Shortsväder.